Tja man Simon här och välkomna till enligt ett litet... Sk inte Skyblock utan Survival på Exploar-avsnitt Yay! Och <laughs> det var ett tag sedan sist faktiskt, ganska länge sen. Inte riktigt... Jo, jag tror det är mer än en vecka faktiskt. Jag vet inte riktigt, jag började gymnasiet och allting och alla tiden har gått jädrigt fort. Så. Ja, men vi är i alla fall tillbaka och här är vårt fina lilla hus som vi har byggt i många avsnitt. Men jag börjar faktiskt få ganska mycket saker här. Men i detta avsnittet så hade jag tänkt att fixa det här lilla grejen och så hade jag även tänkt att bygga en liten automatisk smältare. Så här uppe hade jag tänkt att ha en liten maskin typ. Så Man kommer efter en miningstur och bara åh kan inte vänta på att en stek ska smälta och sen lägga i resten. Där lägger man bara i allting där, kol på ett ställe och, och vad det, annat på det andra. Så, och sen kistor allting kommer i. Så det ska vi göra med hjälp av hoppers. Jag är inte riktigt säker på hur man gör. Jag har ett litet ungefär hum om det så, det borde funka. Men det, det första vi ska göra är helt enkelt att fixa glaset och det behöver vi självklart glas till. Så eh, vi har inget glas, glas är väldigt svårt att se i texture texturepacket vilket är ganska dåligt Så eh, antagligen så är glas någonstans här Men jag kan inte se det, vi ska se om jag hittar Om det bara står en massa siffror, där har vi grönt glas men det ska vi inte ha utan vi ska ha vanligt, vanligt glas Uh, right, men klockan är faktiskt väldigt, väldigt mycket, den är en halv tolv och uh, jag kom nästan nyss hem Jag har varit i Ängelholm hos Mons och uh, Reimer och de och uh, bara typ chillat Ätit på Donken så det var det var nice, Donken är nice uh, Och sen så var jag i skolan innan dess, men var fasen är glaset? Det fattar jag inte Där! Har jag har ju glas på mig Jag är så smart uh, Nej men, ja uh, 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 så, uh, ser ni? Man ser inte alls det är det riktigt dåligt men nu ser man det så jag vet inte varför det är som det är texturpacket. Att det är meningen eller om det har blivit fel. ingen aning. Men de här ser man ju när de är svarta. Alright. Men det där räckte verkligen inte. Vi behöver typ. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11 stycken. Vi har 3 stycken. Så vi behöver sand. Och om jag tror rätt. Så tror jag inte att resursvallen har sett I natt. Men vi har sand så det är lugnt. För resurs. Ja oh, vi har lite glas här. Okej, okay, men det där räcker inte utan vi måste smälta lite mer så vi kan ta lite kol där och ge dit, så vi ger, tar från de rika och ger till en fattiga Nej men vi kan äh, göra lite glas av dessa Vi kan göra åtta stycken infact Så, och så lägger vi det, men kom ihåg att om ni gillar äh, Skyblock, eller inte Skyblock Survival på X-Play så kommer ihåg att tumma upp videon för det är det enda sättet jag vet om folk gillar eller är på viewsen också såklart och just det, dessa två ska vi också Men äh, ja, gör ni det så hade det varit riktigt, riktigt snällt och äh, det är många som klagar på, åh varför att man ska gilla videon hela tiden? Anledningen till att vad likes gör på youtube är att ähm, dels får mig mer motiverad om jag ser att folk gillar det såklart. Och så ähm, kommer det hö högre upp om man söker på dem. Så typ om någon söker Skyblock äh, Minecraft survival någonting, svenska. Så kanske min video faktiskt kommer upp, jag vet inte riktigt. Det beror lite på hur många views och sånt man har också. Så jag tror mest det beror på viewsen men Ja, så helt enkelt för att min kanal ska växa för det är alltid kul och för fler creepers eller vad säger ni? Så det är därför uh, Jag tjänar inga extra pengar på att ni likar något sånt Det är några som man ska 'Öh jäkla money' 'Money killar, du vill bara ha pengar för att du säger att vi ska lika Nej man får inte pengar för det Okej okay, men um, det här blev fett nice faktiskt Måste jag säga Jag minns att vi träffades på youtube Har vi två um, killar äh, som träffades äh, på youtube <laughs> äh, ja men äh, det blir nice, det ser lite fel ut med det här trädet dock men det finns inget att göra åt äh, men jag såg att endgame-platserna var helt slit nu så äh, det är riktigt nice att det är så många som har bokat endgame jag är riktigt taggad inför det och jag är verkligen, verkligen taggad jag vill verkligen dra dit Alltså det ska bli sjukt skoj var länge sedan jag var på ett äh, riktigt land. det var DreamHack senast och, äh, det är riktigt, riktigt kul. Så det ska bli spännande. Alright, men vi behöver tre stycken kistor. Vi har massa trä så det är, det är lugnt. Eh, vi behöver lite cobble nej det var gris. Vi behöver lite cobblestone Sådär. Då så tar vi och gör den. Alright. Eh, kistor, så det två, en till behöver vi. Ska jag ta och berätta lite om gymnasiet då? För jag tror att vissa. Alla är nu inte så nyfikna, men vissa kanske är så. För er som inte vet så börjar jag nyss gymnasiet. Eller nyss och nyss det har väl gått några veckor nu. Ska vi se om vi hittar mitten här. Eller den här mitten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aj, satan också. Det finns ingen mitten. Så då säger vi att, jo, men vi kan. Um, Ja, vi kan ha den ett steg dit. Så det går bra. Så vi har furnisen här. Där. Och så, vänta, nu ska vi tänka här. Om man sätter in någonting. Uh, om man gör så. Så går det in. Och det vill vi inte, utan vi vill att den ska ta ut. Eller vänta, det är under den tar ut förresten. Det är underifrån den tar ut. Så den ska vara där. Även för ska den vara. Och. Och ja, vi kan rikta den mot chesten, chesten i och för sig Så där. Så Så om man lägger någonting här borde den ta ut det Why you not do that? Ja, ah, det måste vara där förresten Så vi testar att grilla en sten Åh, oh, vi får lite, um, vad heter den? Sten, vi grillar till workbench <laughs> Vem vill ha workbenchen då? Så då borde den gå ur och lägga sig där Jag är inte riktigt säker men jag tror Jo det borde den faktiskt. För jag tror det är från höger slott. Ja, exakt. Och om man sätter någonting ovanpå. Så borde det lägga sig, vi ska se. Det lägger sig där uppe. Och sätter man någonting där. Så borde det lägga sig där nere. Alright. Så det där går ju självklart inte. Men så utifrån vi skulle lägga en trappa där så skulle den även lagt sig där uppe. Exakt. Så om man sätter någonting här, vad händer då? Är det samma sak? Där nere, ja Okej, okay, det var väldigt mycket simplare än vad jag trodde att det skulle vara Så, för att göra det enkelt um, Och där ska vi en kista Vi saknar en kista Var tog kistan vägen? Just det, <laughs> vi satt ut den här All Right, så den ska vara högst upp där man lägger i materialet som man ska elda med eller man ska säga. Så där är eldningsmaterialet där, så är det trä, kol, vad som helst. Och här är, um, nej vänta nu är det tvärtom, eller? Nej, exakt. Här lägger man i typ stenen, vi kan göra det till en dubbelkista faktiskt för det, vi kan göra båda till dubbelkistor, det är alltid bra att ha lite extra plats. Så just nu är det väl ingenting vi behöver smälta förutom glaset, fast glas hade vi redan nu så är det var ju klart så ehm Vi ska se om vi kan fixa, Och vi har ju massa massa trä på oss Sådär Så jag kommer att streama från endgame, förhoppningsvis Om allting går som jag har planerat Men nu gjorde jag bara en kista, jag är verkligen trött grabbar och um, All Alright Så jag slutar 12 i imorgon, det är asnice men jag berättade aldrig riktigt hur jag hade det i gymnasiet så men, äh, jag Men jag hade det riktigt, jag har riktigt nice, jag är, än så länge är jag riktigt nöjd Och tycker att det är skitkul och lära känna alla och alla är riktigt snälla Och ja Det är väl, kommer väl bli ganska mycket plugg sen, så det är väl sådär Men det är nog bra att lära sig någonting här i livet <laughs> Nej men äh, ja Jag tror nästan alla i min klass vet om min Youtube-kanal nu, så det är, det är väl bra att folk tycker det positivt, jag vet om um, vissa andra youtubers har fått lite negativ kritik från sin youtuber Det tycker jag är riktigt tråkigt att folk ska trycka ner en för någonting man lyckas med liksom Det, det lät jävligt är att säga att man lyckas med Men alltså, om det är någonting man tycker är kul, alltså en hobby Så ska man inte trycka ner andra för det, det är så jävla fel Alltså jag hatar mobbning Det är det värsta jag vet Så um... Om ni, om ni vet att det är någon som gör Youtube-videos eller gör något annat på eh, fritiden eller typ dansar eller någonting Så, eh, ja det var lite random eh, Så liksom mobba inte folk för sådana grejer utan det är deras, deras eh, hobby och det borde folk respektera Och det är jag glad att alla i min klass gör det I för sig alla i min klass nördar så, eller det är jag också i för sig men det är liksom en äh, teknikskola med spelutveckling så.. Äh, ja, folk förstår, förstår. Och det är gött, det är, gott, det är gott. Så vi fick våra datorer idag faktiskt. Våra laptops. Så de var riktigt bra. I7-processor och 730-grafikkort inbyggt. att right, vi skördade den utan att jag tänkte på den ens. Och.. Ähm, ska se om vi har någon sugarcane. Där ja. Så de var riktigt nice. Däremot hade vi, de hade inte riktigt fixat så att man kunde installera saker på dem. Det var, man hade inte admin privileges. så de skulle fixa det. Jag vet inte riktigt när men det får de göra snart. För jag vill ha admin installera team speak så jag kan prata med folk när jag är i skolan. <laughs> det hade varit nice. Minecraft har jag på den, det är det laggade inte men det var inte riktigt helt smooth Det var runt 60 fps och det är väl bra, antar jag, för Minecraft Jag vet inte vad den har på CS och sånt, det kan vara helt annorlunda Men eh, ja, det är gött, den klarar Minecraft, man, liksom, man kan spela i det Så det är riktigt nice En sak som jag tyckte var asdåligt dock med det, våra datorer det var att eh, på sommarlovet, när man liksom är ute och reser och sånt, så får vi inte ha dem utan på sommaren så samlar de in datorerna Och det tyckte jag lät skitdåligt för då, det hade jag alltid hoppats på um, jag, bara, jag, tänkte, jag tänkte köpa en sån här Razer Blade jättelänge Men så uh, fick jag reda på, eller så valde jag gymnasiet och sånt så uh, skulle jag gå LBS Alltså ljud och bildskolan Och då så jag tänkte jag, oh shit vad bra, jag får en bra laptop som jag kan ha med på semestrar och sånt och det kan jag ju inte då för de samlar in dem konstigt nog och det är.. Ju... Vad är det man ska ta sönder med? Är det inte yxa? Kan man inte Svärd? Det finns något som är ännu snabbare, Pickaxe. Nej, svärd Men tydligen så gick det inte att ha dem på sommaren så man får väl köpa en dator om man ska ha I don't know Det var ju lite bad, jag tror inte de gör det på jullovet och om det ska iväg Lättare oh, att jag ska Om du ska iväg typ på skidresa på äm, äm, Vad heter det? Inte våren är det inte Men ä, vintern så äm, Får de ha med den För då tror jag inte de samlar in den På julövet. utan det är bara sommarlovet Så coca beans kan vi jädra vad coca beans vi hade Är det brown inksack som räknas som det är minns jag rätt Så vi kollar i den Eller Är det det? Jag hade rätt, beef vi behöver inte så mycket beef Där Så där kan vi ge bort All Right. Ska vi lägga in resten av grejerna så vi får lite um, organiserat inventories. Vi borde organisera chesten också De är väldigt stökiga ärligt talat Här blir det riktigt fint med den Den kan kanske inte världens bästa it, men den är väldigt funktionell och bra Alright, så här har våra sängar, oh, den ser skön ut Den hade jag gärna gått och lagt mig Men ja, uh, lite grejer om Xplay bara För jag känner att jag känner inte riktigt att det är lönt att börja på något nytt nu, avsnittet är snart slut Men vi går till hubben så ska jag säga att um, Vi kommer att fixa en uh, X-Play prison snart Och då kommer raidvärlden försvinna Men liksom spelar ni på raid nu så behöver ni inte oroa er för det kommer att ta ett tag innan uh, Nej, den är ju på oh, jäklar, och jäkla. aj, vad hände? 10 sekunder, herregud Ja men eh, vi kommer att fixa en X-Play Prison sen Alltså fängelse, och det går ut på att du helt enkelt börjar på rank 1 Eller vad det nu är, vi har inte bestämt rank sen Alltså, ja men, lagg? ingen aning varför det är sådär, det brukar inte vara det Kanske är för att det är så jädra mycket stenar. Jädra mycket sten var det. Inte ofta man är här men jädrar i det var sten. Så ni ser ju att varför den är ganska död ärligt talat. Och jag är inte spawn, här den. Och eh, sen för varje rank på prison så ska du samla mer pengar och när du har lite pengar kan du ranka upp. Och åh eh, oh just det, här var en skyblock. Den får jag inte gå in på. Och när du har rankat upp så får du nu ny rank och till slut blir du fri från fängelset. Och då är det liksom eh, klar. Och då, eh, då får du göra vad du vill. Så flyga. Och den eh, servern vill jag verkligen fixa snart. Nej, men you don't have permission så måste man måste vara rank för den. För eh, ja, den kommer vi fixa och jobba på. Minigames också fast som sagt jag har berättat det innan. Om ni, om, ni inte lyst, eller om ni inte har sett det så får ni höra det i någon annan video. Varför minigames tar så lång tid. Men ja har ni gillat videon, kommer jag att gilla videon. Har ni inte gillat videon så uh, gilla inte videon. <laughs> Men um, ja, vill ni se mig av serien så um, tycker jag att ni gillar. Annars så uh, får ni ha det bra. Eller ni får bara det bra om ni gillar också för den delen. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Oh, uh,